Specma Viro i Motala skräddarsyr ledningssystem för vätskor och gaser där stora krav ställs på tålighet, säkerhet och hygien. Att lösa transporten av de mest aggressiva medier under extrema tryckförhållanden är vår vardag. Specma Viro ingår i Hydra Specma Group. Tillsammans utvecklar och tillverkar vi applikationsanpassade ledningssystem. Med en historia och en organisation att vara stolt över är vi idag marknadsledande inom vårt produktionsområde på den nordiska marknaden. Med en stadigt ökande export till världsmarknaden. På strategiska platser nära våra kunder erbjuder vi produktionsresurser med global tillgänglighet. En av de senaste etableringarna är vår produktionsanläggning i Tianjin, Kina. Specma Viro erbjuder egenproducerade, innovativa och kostnadseffektiva lösningar för verkstads-, kemi-, gas- och processindustri. Vi har även en växande marknad till kunder inom alternativ energi såsom sol- och vindenergi. Där levererar vi speciellt framtagna slang- och rörsystem för bästa prestanda. Alla våra produkter utgår alltid från kundens specifika förutsättningar. De monteras i vår egen verkstad för att säkerställa högsta möjliga kvalitet och leveransprecision. Specma Viro är certifierade enligt ISO 9001 och är godkända att själva genomföra CE-märkning enligt PID och MDD. Alla produkter genomgår omfattande tester där varje individs engagemang är avgörande för den totala kvaliteten. Med vår kompetens, vårt breda produktsortiment och våra kompletta lösningar arbetar vi dagligen för att göra din produkt och verksamhet bättre.